Kom igjen, det Mrs. Actor. Gjør en scen då. Ser jag inte filma? Nu filmar, för nu kommer jag också. Tillsammans. Jag mår bra. Käkar bra. Sover bra. Äter min medicin. Ja, bra att du mår bättre, Giovanni. Vad handlar Romeo och Julia om, tycker du? Det handlar om två naiva barn som inte förstår någonting. Lola, kom! Det är taxi som väntar! Var det den där räckan? Ja, den var hos pappa, jag känner. Ja. Lola, vad är det? Gå hem! Vad håller du på med, Giovanni? Det är sjukt att jag aldrig känner mig så frisk. Jag undrar om du behöver en liten paus. Det är så jävla befriande känsla. Alltså det är svårt att förklara. Det är som, det kommer aldrig ske. Det kommer aldrig dö. Allting som någonsin kommer att hända i ett ögonblick måste bli gjort. Allting händer nu samtidigt. Jag vill inte missa något.